Jajamän, då är det onsdag och det är dags för onsdagskannan. Och jag tänkte att vi skulle kombinera krocket segerölen med dagens onsdagskanna. Jag lovar tjejerna lite dans också. Min segerdans, de blir så jävla förbannade då. Vi får se om jag kan hålla mig. Nej, nej, nej. Ingen klubba. Ingen klubba. Där går gränsen. Så. Och idag ska vi dricka en Gävlebockens bryggeri bock. I'm still standing. Har fått tips där av Jeff Hammarin. Kostar 100 kronor liten. Så att det är en solklar etta betyg på pris. Smak. Jag har ju lite svårt för IPA, men den här är riktigt fin. Bäskan är ju framträdande, men ändå, den tar inte över. Bra balans med sötman, det är en fräsch eftersmak. Riktigt fin tycker jag. Sätter en fyra, en stark fyra. Kan ha på potential. Blir lite trögare än ljuslager, men ja, den hittar hem. Sätter en fyra där och nu lär jag gå och trösta ungarna. Ses om en vecka. Skål, kanna på.